God morgon alla glada och välkomna till The Sims Queens lilla YouTube-kanal och ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy. Examen och dags att ta över. I gårdagens avsnitt så åkte ju James hem för hans lillebror hade bjudit hem honom. Och nu ska vi se. Man kan alltså klicka på livslång aspiration. Och han har ju att bli författare. Som en av sina aspirationer. Och man skulle komma upp i skriv writing skill, alltså skrivfärdighet 4, och det gjorde han. Och han ska skriva färdigt 5 böcker. Och jag sätter honom här vid datorn för att han ska skriva en bok som heter How to make dinner fast. Hur man lagar middag snabbt. För han ska ju bli en berömd författare. Japp. Och då var en sak till klar där från listan. Och nu står det att man ska uppfylla en önskan. Och ovanför hans huvud så är det några sådana här små tankebubblor. Och den ena önskan då är att läsa en bok. Ja, det var ju enkelt. Då är det ju bara att kolla vad nästa är. Och här ska man spendera intjänade poäng. Åh, hur var det nu man gjorde det? Nej, det här var det inte. Jag brukar ju aldrig använda mig av de här poängen alls. Och det ser jag ju ofta i andras videor. Att man gör, man köper små drycker. Är det så att man är typ pigg hela tiden eller... Aha, och här stod det igen om hans livslånga aspiration. Ja, och nu gick vi hem igen för vi måste ju till skolan. Så han åkte ju tillbaka till universitetet. För han har ju ganska snart examen. Han har redan lämnat in ett examensarbete i den ena kursen. Och han har haft examen i de andra två alldeles strax. Eller han har inte haft dem. Han ska ha dem idag. Och det är ju spännande. För då får man ju veta hans slutbetyg. För jag vet faktiskt inte. Ska man liksom... Finns det en examensprocedur? Precis som det finns en studentbal och sånt. När man spelar i high school-paketet. Eller? Nåja. Jag kommer i alla fall att välja att han ska avsluta sina studier efter 2 terminer. För han har lärt sig så mycket om matlagning att nu så ska han minsann resa runt, gå på olika restauranger och skriva kokböcker. Ja, han kanske för all del i världen kan bli som det där favoritprogrammet, en av mina favoritserier som jag har, som heter Somebody Feed Phil. Han åker runt och äter mat överallt med ett filmteam. Oh, det skulle vara ett roligt jobb. Nåja, nu är det kärleksdagen. Och här har vi ringt till Claire. Undra om hon kommer. Ja, där är hon ju. Och då är det ju, ge henne en blomma. Överös henne med kärlek och pussar och kramar och flört och allt möjligt. Så att man får en trevlig kärleksdag. Ja, ser vi, där klickar vi av den där blombuketten i mitten direkt. Och så kan man göra allt möjligt. Kramas och pussas och flörtas. Så ska det nog inte vara något problem att ha en trevlig kärleksdag. Men den ena sån där grej man ska göra är ju att bjuda sin käresta eller käre på en dejt. Och det är lite svårt just nu. För att just nu så måste han faktiskt göra sina examensarbeten. Och skriva tentamen. Så han hinner inte riktigt det just nu. Men han kan ju i alla fall visa Claire att han tänker på henne. Det tycker jag allt. Åh, ja, tycker du om att kramas? Ja, det gör du. Absolut. Vem gillar inte att kramas? Liksom. Och titta, här finns det en massa saker. Åh, ge henne en komplimang och säg hur söt hon är.
För det är hon verkligen. Henne har ju jag gjort, fast jag gjorde henne ju som barn. Och nu är det bara en timme kvar tills examens. Ja, lycka till älskling, säger Claire. Ja, jag är lite nervös, säger faktiskt James. Men nu knatar han iväg. För det är bäst att man är. Nej, vet du pappa, jag har faktiskt inte tid nu att prata med dig, tänker James. Jag måste fokusera på att få göra tentan. Och han tar och stänga av telefonen så att inte den ringer och stör honom på tentan sen. Men varför står du där utanför och filosoferar? Jaha, det är 9 minuter kvar. Ja, andas lite frisk luft. Sånt är alltid bra som man får igång hjärnan. Ja, nu går han iväg. Ho, ho, ho. Nej, här kan man inte fuska på tentan. Nej, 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 nej. Här ska inte fuskas på någon tenta. Det måste jag faktiskt säga att det var något av mina favoritstunder när jag pluggade. Jag gillade att ha prov. Jag gillade att bevisa för mig själv att jag faktiskt fixade saker och ting. Jaha. Ja, nu måste han skriva 5 bra böcker. Och här är den här reward store, alltså belöningsbutiken. Där man kan köpa olika saker. Ja, eftersom det är en av våra mål som vi ska göra. Så köper vi väl ett par stycken saker då. Vi ser om vi kan använda den sen. När man är och tittar i hans lilla katalog. Då, ja, nu är det bara en tenta kvar. Ta, gör finalexamen, finaltentan. Men kära vän, vart är du på väg nu? Ha. Ja, men här så här. Åh, det är någon som bjuder ut lillebrorsan på dejt. Ja, varsågod. Trava iväg bara, tycker storebror. Jaha, det är en liten stund till nästa tenta. Och du behöver gå på toa. Det är galet egentligen, eller har jag missat det? Det borde verkligen finnas såna här... heter det public toilets ute på campus, eller har jag bara missat det? Ja, okej, det är till och med så pass att du hinner ta en snabb liten tupplur innan du ska springa iväg till examen nummer 2. Ja, jag tänker, och nej, men vet du mamma, jag hinner inte nu. Jag måste få gå och göra mina examensarbeten. Ta mina sista finaltentor. De vill säkert bara ringa. Både mamma och pappa vill säkert ringa bara för att säga lycka till. Men det är lite störande kanske. Åh, nu är han klar. Nu har han gjort den sista också. Ja, ser du? Nu är det bockat överallt. Läxorna är klara och examenspapperna gjorda. Kolla vilka pigga steg han hade nu. Åh, men det är ju så. När man har gjort tentorna så är det ju så skönt. För man kan ju bara göra sitt bästa. Så kan man inte göra mer än så. Och när det är över så är det verkligen som en 10 kilo försvinner ifrån en. Man blir så lätt. Ja, men nu kan vi ju spela lite sån här ljuspong. Alltså pingpong match fast med ljus. Det brukar ju heta beer pong. Man kör med öl på universitetet. Så jag hade faktiskt sånt där när jag pluggade på, distans, men jag åkte upp på campus. Och då går det ju ut på att man ska kasta en boll som träffar glaset på den andres sida. Och om man gör det, då måste den andra dricka. Och titta, han fick A+, A+, och D+, på den här macarons. Men det gör ingenting. Nej. Nu har han tagit färdigt. Ja, nu får du packa och flytta ut ifrån campus. För nu kan man ju låtsas att varje termin är ju bara en simvecka. Men man kan ju låtsas att det är en termin som ett läsår. Man ser att han har gått 2 år på campus. Det är ju lagom. I alla fall om man... vill ha en djupare insikt i olika matlagningsfasoner. Men nu ska ju han packa ihop. Så för mig betyder ju det
lägga in i sitt lilla bibliotek, sitt inventory. Och då ska vi se. Nej, där kan man inte packa med sig. Kan man ta med sig något annat då? Var är du någonstans? Du är fortfarande ute och struttar runt. Kom igen nu, James. Jag har ingen aning om hur lång tid det tar innan man blir utkastad. Ja, kolla nu. Ja, kylskåpet kunde jag i alla fall lägga ner i min katalog. Och jag kunde lägga in det, den där lilla målarstativet också. Kan jag ta datorn och stoppa i katalogen? Det hoppas jag verkligen. Ja, men vila en stund först då, för tydligen får man stanna i alla fall den här kvällen då då. Man kanske flytta ut imorgon. Ja, vi får se hur det blir. Ja, idag är det ju fredag. På riktigt. Och det är fredag i Sims-världen också. Och igår släpptes ju det där nya paketet med kristaller. Tänkte vi kunde prata om det medan han sov, men nu vaknar han ju. Jag kommer inte köpa det precis än. Jag får nog vänta ett tag. Men hur har det varit med kristallpaketet? Har det varit roligt, ni som har köpt det? Jag ser fram emot det jättemycket. Ja, oj, där kom den. Flytta ut. Japp. Och då flyttar vi ju hem igen. Vill du flytta in hos familjen Bluebell? Absolut. Det vill jag. Och här sitter mamma och spelar schack. Kom nu, James, och sätt dig och prata lite med mamma. Och så ska vi se hur livet ter sig hemma hos Bluebell-familjen igen. Där alla har växt och växt och blivit stora. Nåja, det här var dagens avsnitt, gott folk. Så jag hoppas att ni får en fantastisk dag. Och att vi ses snart igen. Ha det nu gott. Hej då!